Det jag saknar mest med Sverige är inte bara en grej egentligen, men... Ja, vad kan det vara han saknar med Sverige? Det är alltså fotografen Pontus Hök som summerar sina 25 år i New York. Såklart gör han det på Abesita Pop Konst och Foto i Borås. Och det är museichefen Mikaela Feil som bjuder in till hela 5 nya vernissager. Jag tror den där vernissagen håller på just i detta nu och jag fick vara med på pressvisningen. Jag körde upp en tidig morgon till Borås. Vad gör man inte för fotografin? Det är ju en bit att åka till Borås från Malmö. Som jag sa är det 5 nya utställningar. När jag kom till Borås så träffade jag ikonen Tore Hagman direkt. Vi delade hiss upp faktiskt och han berättade att han brukar titta på de här filmerna. Och det gjorde mig himla glad såklart. Och det är också en stor anledning att man orkar göra en ny film som den här som du ska få se nu. Tore, han har varit med ett tag och nu ställer han ut nya bilder han kallar det ovanliga i det vanliga. Men vad betyder det där egentligen? Ja, den här utställningen kom ju faktiskt till genom att jag ställde mig frågan hur ska jag komma vidare med mitt foto? Jag hade ägnat mig hela livet åt att fotografera natur och jag kände att jag kom till vägs ände. Och så började jag fråga mig, vad är det jag ser då när jag ger mig ut och vad ska jag kunna börja med på någonting? Och då iakttog jag ju några saker. Det var väldigt mycket vita plastbollar i landskapet. Det var mycket jakttorn. Och så såg jag undan för undan saker som jag inte hade fäst uppmärksamhet vid tidigare. Och de här bilderna är väl exempel på det då. Det är alltså ovanliga saker i det vanliga vardagen. Så att det intresserade mig mer och mer och jag gick loss fullständigt på det här då. Ibland så kunde jag hitta någonting som... Jag tänkte, här kommer det bli en bild. Men så gick jag runt, men jag fick aldrig till det riktigt. Och så är det med all fotografi, att ibland kan man ha motivet, men man har inte de övriga ingredienserna för att det ska bli en bra bild. Och ibland så hoppar man ur bilden och man sätter den direkt så där. Det bara uppstår magi med en gång på något sätt. Vad ska jag säga om det? Vi är ju personligheter, vi som fotograferar, vi tar fram vårt eget jag mycket i bilderna. Och detta är jag 2022, skulle man kunna säga. Men nu ska jag ta ett nytt steg sen. Jag vet inte riktigt var det tar vägen, men det är det som är så spännande med fotografi. Att man, jag ska inte säga att man utvecklas, men man förnyar sig hela tiden. Ja, och så kom alltså Anton Corbins nya bok Insta Anton i brevlådan. Här har han samlat sina iPhone-bilder i en bok. Och boken, eller bilderna, ser nog ut som vilket telefonbibliotek som helst egentligen. Bara det att Anton har mycket coolare vänner än både dig och mig. Men om den här utställningen så måste jag liksom börja min största inspiration för att börja fotografera överhuvudtaget var min morfar, Kalle. Han var väldigt flitig amatörfotograf, filmare och sjöman. Så han var mycket och reste och berättade om sina resor. Så redan då kände jag att det är någonting som jag vill syssla med. Det där var alltså Nina Kornen som berättade hur allting med fotografi började för henne. 1959 åkte hennes mormor Anna till New York och där blev hon kvar. Och Nina åkte dit och fotograferade och det där mynnar ut i en himla fin utställning. Kolla här! I 2 år har jag ju haft chansen att få skriva kröniker i kamera och bild. Och nu har det kommit ett nytt nummer där jag skriver om att hitta glädjen i fotografin eller drivet i det. Och som om inte det skulle räcka så har jag också fått skriva i norska fotografi. Så i senaste numret där så skriver jag om min viktigaste bild. Himla kul och vilken ära att få göra så mycket text inom fotografi också. Gustav Grell ställer också ut på Abesita i det här streetfotorummet. Jag känner mig inte som en streetfotograf. Jag känner mig för tråkig för det. Så jag är liksom den gamla skolans gatufotograf som älskar att
gå runt i samhällen och bara hitta de där små detaljerna. Och jag tror inte att det heller att det finns en sån komisk touch. Jag letar inte det komiska. Finns det komiskt i bilderna så är det kul. Men jag tror aldrig att jag söker så där att nu jävlar ska jag ut och hitta roliga bilder. Ja, men det är en stor hyllning till vardagen. Det är en stor hyllning till Lars Thunbjörk. Lars kände inte Lars Thunbjörk på något vis, men jag träffade han några gånger. Han har betytt massor för mig. Jag kan ju se på mina bilder att men hur mycket han har påverkat i mina bilder utan att jag har förstått det så. I somras så tog jag en bild och tittade i någon bok sen efteråt och så ser jag att det här är ju nästan samma bild. Ja, men jag tycker den här väggen blev väldigt fin för att det här sammanfattar min fotografi väldigt bra så. Det är en total mix av allt så. Den här är ju en favorit tagen, jag minns inte exakt vilken by det var, men i norra Sverige. Då har liksom snöskottningen gjort att alla stolpar ligger åt alla håll och kanter. Det blir en fin känsla ur den. Sen den här bilden är det många som frågar om. Och historien är att jag var uppe i Ljusdal och gjorde ett reportage om Artscape. Och var där på morgonen en söndag och det var alldeles tomt. Så jag tänkte, jag går och tar lite detaljbilder. Och när jag står där och plåtar så tänker jag så här, men skönt, en bil som åker förbi, perfekt. Och när jag står och plåtar så kommer husvagnen och åker förbi. Det är enda bilen som kommer på en kvart. Och så där är det i livet ibland. Så det är en favorit. Och så kommer alltså Pontus Hök hem från New York och ställer ut bilder i Borås. Ja, det är alltså bilder från mina 25 år i New York. Och eftersom det var ganska digert material så delat upp det i 6 olika kategorier. Vissa bilder här, det är inte för att de är de bästa bilder jag har tagit, men i och med att tid har passerat så får de ett visst värde. Så till exempel en bild på Scarlett Johansson som jag tagit när jag var 13 år gammal. Det kanske inte är min favoritbild, men det finns liksom en story bakom sådär. Det har ju varierat genom åren, men nu så tycker jag det är roligt att kunna spendera lite längre tid på olika jobb och göra mer reportage. Det var en tid där jag bara typ flaxade omkring på olika uppdrag, nästan som en resande cirkus om det hände någon sån här stor nyhetshändelse. Så man kände att man typ fick beskära ut annan media och bilderna för att få en vettig bild. Så nu så känns det som att kunna lägga ner lite mer tid och få ett gediget reportage, det tycker jag är roligast just nu. Men när jag flyttade till New York, då plåtade jag med film. Och det var alltid en stressfaktor. Hur ska man framkalla det? Behöver jag göra det på hotellrummet eller behöver jag hitta ett ställe som framkallar det? Nu kör man digitalt och jag började med det och sen har jag aldrig tittat tillbaka. Just nu så är det ju tack vare pandemin, energin finns ju fortfarande inte riktigt där. Och det gör att jag vill vara kvar. Jag vill att det ska vara som det var förut. Men en del har ju fått flytta av andra anledningar som pandemin har fört med sig. Glöm inte att en våning upp så hänger också Emily Perssons bilder där. Och alla de här 5 utställningarna hänger där ända fram till 22 januari. Så du har tid att åka dit du också. Just ja, vad var det Pontus Hök saknade med Sverige? Det jag saknar mest med Sverige är inte bara en grej egentligen, men mat är ju speciella, du vet, traditionella svenska rätter som falukorv och makaroner och köttbullar och så här. Det kan man få tag i USA i och för sig. Men det finns ju godis och sådär som jag är väldigt förtjust i. Men vad jag saknar utöver det så saknar jag prickarna över mitt efternamn. Hök blir det ju i USA. Hök, jag gillar det bättre. Flytta tillbaka så får jag tillbaka de prickarna. Hoppas du får en riktigt bra höst nu och passa på att ta dig till Borås och titta på de här utställningarna du också. Jag har länkat här nedanför både till konsthallen men också till fotograferna så du kan kika in mer där. Så ser du till att ha det riktigt bra så ses vi förhoppningsvis framöver. Ha det bra! Hej!